Hockeytorsdag och vi välkomnar er till Småland, Döderhult och Oskarshamn. Då känns det ju väldigt skönt att det äntligen är torsdag igen. Hockeykväll och ni är välkomna. Det här är Oskarshamn och Timrå. Och så Karlqvist som försöker hitta bladet. Ja, sex blad. Och sen en. Lodin, Lodin för styrning. Atti Oksanen 1-0. Oskarshamn. Rindell lämnar en för Hollander som är ute efter revansch. Den långa passningen får han tag på Olesen. Olesen, bra dragning. Framför kassen, hittar han Olsson! Som ropade mål, supportarna ropade mål. Nej, nej, som domar som stod väl placerad. Här är en skön vinkel också. Ja. Oj, vad nära det. Oj, oj, och så... Aj, den! Att den är så nära att trilla in där också. Ja, ja. Och det är tredje gång. Dahlén gör det bra. Dahlén har börjat bra. Och så kommer landet. Dahlén! Så jävla mål! Jag har tänkt att det är ju en gåta hur den kedjan har spelat fyra matcher utan resultat. Nu kommer första poängen. Och det är... Nej, men det går inte för att begripa. Det där är ett kontringsläge och det är Lodin som får pucken. Lodin täcker och så försöker han. Och det är så nära att han lyckas med ett artisteri. En bröstsimmande Piler räddade det. Och då är det Dvorsky. Dvorsky. Tvärstopp. Spelare liggande kvar. Publiken visslar. Här kommer Pettersson, Emil. Emil Pettersson gör mål! Och det är ett klassmål. Timrå har vänt underläge till ledning. Och Pettersson-kedjan. På Emil Pettersson. Och så kontringsläge. Hatsko ligger och lurar. Här kommer Hatsko, han är snabb. Hatsko! Och det där är Jakob Johansson väl placerad. Titta här, nu vänder du åt det. Så här ska ju hockey vara, det är ju väldigt underhållande. Hartman! Styrning! Mieho i fritt läge. Dahlén. Hollander, men tvåfotare innan han tappar kontrollen. Westlund droppar och passningen är suverän! Och räddningen! En förflyttning från Jakob Johansson. Dahlén. Droppet för Forsmark. Forsmark. Ja, fint spelat! Underkant ribba Dahlén. Dahlén är... Dahlén är tvåmålsskytt. Ja, den är solklar. Vi har godkänt det här. Nya möjligheter. Trafik åter framför Langen. Pucken ligger fri! Det är 4-1. Albin Lundin gör sitt andra mål för säsongen. Och Filander såg... Här Rindell. Oj! Ja, det gick bra. Hansen. Lytinen i mål! Timrå vann förra året en av matcherna i Oskarshamn med 5-1. Nu står det 5-1. Och... Timrå, den läste han tidigt. Hatsko är fri. Hatsko i stolpen. Insida stolp och ut. Quenwill nästa försök för styrning. Lodin av pucken. Man hör varje skär, varje passning på ett sätt som är ganska ovanligt. Här Lodin! Det är Karlqvist! Det är ett klassmål! När Lodin hittar till Karlqvist. Och vinner matchen med 5-2. Med offensiv briljans.